Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska vi göra någonting som jag aldrig har gjort innan. Vi ska nämligen använda en helt personlig stylist. För er som inte vet det så har jag inte direkt någon stil tycker jag. Jag gillar allt från så här lite rockigare grejer till jättetantiga kläder till ungdomligt. Så jag vet liksom inte riktigt vad det är, och jag tror att det handlar om att jag har aldrig varit speciellt intresserad utav mode eller så. Men jag tycker kläder är jättekul och jag älskar att känna mig fin men ändå bekväm. Den här videon är i reklamsamarbete tillsammans med Anno Anno. Och för er som inte vet vad Anno Anno är, så är det en personlig stylist service på internet som caterar till plus size, alltså mellan storlek 42 till 56. Kan alltså få hjälp av en personlig stylist för nästan ingen summa alls och få kläder och hela outfits hemskickade. Man kan testa i lugn och ro och sedan skickar man tillbaka det som inte passar. Och det är precis vad vi ska prata om idag. Så jag har använt mig utav tjänsten Anno Anno och jag är så imponerad hittills. Hur funkar då processen? Jo, man börjar med att gå in på Anno Annos hemsida. Jag har länkat det här nedanför och i samarbete med Anno Anno så kan ni få en första gratis konsultation eller första box helt enkelt med Anno Anno. Vanligtvis kostar det 149 kronor och sen betalar man bara ytterligare för de plaggen som man väljer att behålla. Men ni får som sagt det helt gratis och betalar då bara för de plaggen som ni bestämmer er för att behålla. Så, hur funkar det då? Jo, man går in på Anno Annos hemsida, som sagt länkat nere i beskrivningen. Sedan gör man ett litet stylequiz, det är inget så här jobbigt stylequiz som man behöver veta eller kunna någonting. Men det är lite om din kropp, om din storlek, vad du tycker om, gillar du att ha urringat, hur kort kjol gillar du att ha och så. Man bara fyller i massor av information. Mindre, man kan välja säsongsbaserat, jag har valt med allting. Party, outfits, ytterkläder, allting för att ni ska få se Anno Annos fulla range. Men man kan välja mindre paket, man behöver liksom inte ha så här mycket grejer som jag gör, utan man kan beställa bara en eller två outfits eller vad man nu känner för. Men i alla fall då, och så kan man göra det på säsongbasis kanske, typ att åh, nu börjar våren närma sig, jag behöver lite nya vår- och sommarkläder, eller till hösten, eller ytterkläder och så. Man kan liksom verkligen välja, och det är ingen bindningstid eller någonting du skriver upp dig hos Anno Anno, utan du kan använda tjänsten en gång eller du kan ha ett rullande schema. Du gör det precis som du vill. Men sen i alla fall så får du då en kontakt med den här fina outfiten. Sen kan du välja att bara klicka ja och nej på saker och få hem ditt paket. Eller så kan du göra som jag gjorde och hade ett litet samtal som man bokade. Det finns massor av tider vid alla möjliga tider på dygnet. Med, alltså man bokat samtal tillsammans med en stylist. Och jag som sagt har ett jättestort, jag tror att jag har typ 11 outfits och flera stycken outfits som går att göra på flera olika sätt. Så jag tänkte visa er mina outfits idag. Så från och med nu alltså då så kör vi en full testar Anno Annos tjänst. Hittills så är jag sjukt imponerad. Logistiken funkade jättebra. Allt vi kom överens om finns med, trots att vi kom överens om en del saker på telefonen etc. Hur smidigt som helst. I den här lilla lådan, den här stora lådan som jag fick hem, så finns det också instruktioner hur man returnerar, vad det är som gäller, allt sånt. Nu hoppar vi in i outfit nummer ett. Okej, så det här är alltså första looken. För det första så är det första jackan. Och jag bad om lite utekläder eller ytterkläder för att jag tycker att det är svårt att veta vad som matchar. Och alltså den här jackan, alltså den är så fin. Den är ganska lång som ni ser, men alltså den är helt vansinnigt fin. Och den här vill jag verkligen visa er. Den här gillar jag verkligen. Den här kappan kommer jag 100% att behålla. Sen ska jag ta av mig det här lagret så ska ni få se hur det ser ut under. Men alltså, wow, den här kappan är så fin. Till det här då så har jag en, det är typ en faux leather eller lack, jag vet inte riktigt vad man kallar det, kreppad kjol som är väldigt väldigt lång. Till det har jag vanliga lite tunnare strumpbyxor och boots. Hon tyckte några lite coolare chunky boots som något slag till den här. Sedan är det en topp med lite, vad ska man säga då, lite upppiffade detaljer, jättefin färg, älskar tonen, att den är smickrande, jättefin. Det är fin verkligen. Och jag älskar den här sitten, man kan ha den längre ner eller längre upp. Och jag älskar den helt. Och den här toppen kan man ju då givetvis också ha, nu ska jag visa er,
på utsidan så här liksom. Men jag tycker att det är så fint att ha en högre kjol. Jag som är ganska rund runt hela magen, har ganska liten byst och så, tycker att det är jättefint. Och den här toppen hade ju varit jättefint till typ ett par jeans också. Den här outfiten får mycket högt betyg från mig. Okej, det här är då nästa outfit. Och glöm inte bort att jag jättegärna vill se era ratings nere i kommentarsfältet. Så skriv alla tankar om alla outfits. Jag behöver all hjälp jag kan få. Och det vore så kul att höra om ni tycker att deras styling är bra på mig. Det här är då samma boots och strumpbyxor. Det är en faux skinn, vad heter det, kjol. Som är slät och inte riktigt lika lång. En purple liten t-shirt eller en lilac och en matchande stickad tröja. Den är också jättefin stängd. Om man föredrar det. Den här gillar jag så mycket. Skulle absolut ha på mig alla dagar i veckan. Jag älskar att matcha det här typ lite mer, vad ska man säga då? Vad ska man säga, så här mjukt och ungt liksom som färgen. Och sen något lite hårdare. Som det här, speciellt tillsammans med lite hårdare boots så här. Jag tycker att de är jättefina. Den här tyckte jag om jättemycket. Helt klart min favorit hittills. Men vi har ju så mycket kvar så att det är inte så att jag kommer att ha dåliga alternativ. Men det här börjar så bra. Vad tycker ni om den här? Koftan är jätteskön och mjuk, vilket jag tycker jättemycket om. Jag är redan redo för nästa outfit och det här gillar jag. För det första så har jag ett par vita sneakers på mig. Jag har ett par svarta kostymbyxor. De är jättemjuka och jättesköna. Jag önskar att jag hade haft en vit BH, men jag hade ingen framplockad. Sen är det den här vita tishan med ett litet hjärta på som är så gullig. Och den här tishan är liksom, eller t-shirt, jag vet inte riktigt vad man kallar den. Är liksom lite tjockare än bara en traditionell t-shirt. Så jätteskön. Och sen den här öppna kimonon till. Och jag tycker att den här öppna kimonon tillsammans med de här sneakerserna är så snygga. Det blir som uppklätt men ändå ungdomligt eller vad man ska säga. Jag älskar den här. Den här hade jag kunnat ta vilken dag som helst om jag hade jobbat på kontor. Om jag hade jobbat kvar på mitt gamla jobb och så. Alltså jag älskar den. Så himla fin och så himla skön. Vad tycker ni om mönster? Tycker ni att det blir för mycket? För typ en vardagsoutfit, eller tycker ni att det är lagom när det är lite liksom, eftersom det här är vitt och svart och så. Jag är lite övertygad om, som sagt, jag hade haft en vit BH om jag har den här tröjan på mig. Men jag kan ju lätt också för övrigt bara ha den här outfiten utan kimonon, utan tvekan. Alltså den här är så bra. De här byxorna måste jag ha kvar, de är så sköna och riktigt snygga. Ah, okej. Okay. Jag älskar den här outfiten. Alltså, 3 av 3 riktiga fullpoängare. Och jag visste ju ungefär hur outfiten skulle se ut. Men jag är ju så otroligt dålig på kläder. Och även om min stylist är Nadine förklarade för mig så är det alltid svårt tycker jag att se hur resultatet blir i verkligheten. Men det här blev så bra. Älskar detta. Det här är gold. Jag älskar den här. Jag måste nå den här. Jag måste nå hela den här outfiten kvar faktiskt. För den är helt fantastisk. Nästa outfit. Och här har jag återigen de vita sneakerserna. Ett par svarta typ kostymbyxor. En så härlig stickad tröja. Den här helt fantastiska västen. Som jag aldrig mer vill leva utan. Och en liten väska. Jag hade nog valt en mindre väska till den här tror jag. Men den är lite platt nu för att den har legat i förpackningen. Kanske hade jag tyckt bättre om den liksom var lite mer levande. Men alltså den här kombinationen, dröm. Och jag antar också att man kan, ja det där blev ju nästan ännu bättre faktiskt. Alltså! Och så de här vita sneakersarna till. Men jag tror väskan, jag tror inte på väskan. Jag hade nog inte haft den här väskan till den här looken. Alltså när man gör en sån här typ av personlig styling. Hela grejen är ju att någon annans tankar ska bli verklighet på dig. Och det betyder ju inte att det blir perfekt alla outfits, det förväntade inte jag mig heller. Hade det varit så hade jag nog blivit besviken. För att då känns det som att, ja jag vet inte, som att det inte blir genuint. Att man bara tycker att saker är bra för att någon har fixat åt den. Men det här älskar jag, det här är ju typ det perfekta. Hej, jag ska hänga hemma, hänga med hunden, gå ut på promenad. Du vet, så älskar den här, jag är helt övertygad om att den här också utan skulle funka jättebra hela den här outfiten.
Så supermysig. Det här är en väldigt tunn stickad tröja, så den är liksom inte super varm, men den ger nog mycket värme typ om jag lägger ihop den med olika saker och så. Men jag tror inte kanske att man ser, eller jag vet inte, jag hoppas att ni ser, men den här västen har helt fantastiska detaljer på sig som jag verkligen tycker om. Jag tycker att den blir jättecool. Den här skulle jag älska till en klänning. Jag ska slänga den över en klänning eller något sen, så ni får se vad jag menar. Men alltså, wow, I love it. Så fin outfit. Och som sagt, jag hade kunnat tänka mig att ha, alltså jag älskar ju buffalos, jag har ju 1000 stycken buffalos skor. Jag skulle kunna tänka mig att ha ett par färgglada buffalos till den här också. I love it. Okej, för det första, knapparna här är inte stängda för att jag har långa naglar igen. Och jag har inte lärt om mig hur jag stänger knappar med de här. Öppna gick bra, stänga något så match. Ni får tänka att den här ska sitta liksom åt här nere. Det här gillar jag faktiskt inte alls. Jag älskar dem. Under mig ser ett par jeans. Och det här är ett par gråa typ, ja, vanliga raka jeans. De här tycker jag jättemycket om. Och då är jag ändå inte en jeansperson. Men de är jättepopp. Alltså de älskar jag. Och jag gillar tanken och mönstret på den här typ klänningsgrejen jag har under. Men jag känner mig bara större än vad jag är. Och ärligt talat typ lite, jag vet inte, lite, jag känner mig lite tuntig i brist på ett bättre ord. Jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva det. Och jag tror att det är den här västen alltså. Jag kan ju testa hela outfiten utan västen. Ja, det här är ju bättre. Det här är alltså outfiten. Det här är ju en klänning. Och jag har fått flera alternativ på denna outfit. Jag kan ha den både till, jag hade nog haft ett par boots till om jag hade valt i alla fall så här årstiden. Man kan också ha skinnbrallor till, väskan och så. Men jag känner ändå att jag gillade den här outfiten väldigt bra med jeansen. Trots att så här klänning och jeans är det en grej. Men höst, alltså varför inte? Den här gillade jag faktiskt jättemycket. Men det var nog den här västen som jag inte riktigt föll för. Jag känner mig väldigt, väldigt bulkig, sån här väldigt fyrkantig. Och även när jag försöker dra åt den här, jag vet inte om den helt enkelt kanske var lite för stor. Om den hade varit mindre, men då vet inte jag, nej jag vet inte. Den gick inte hem hos mig, säg jättegärna vad ni tycker. Men vad tycker ni om det här mönstret då? Antingen bara till strumpbyxor som jag hade tidigare, leggings, lackbyxor, så. Men jag gillar dem till jeansen. Och sen som sagt med ett par coola, ett par coola boots till. Eller kanske den där västen jag hade tidigare. Jag vet inte. Den där som jag hade på mig nu i alla fall var ingen hit. Men ja, alla outfit kan inte vara det. Jag älskar det här mönstret jättemycket. Och jag tycker faktiskt att det är väldigt fint i jeans. Är jag konstig som tycker det? I don't know. Ja ni, den här västen kan ni ju försöka att ta bort ifrån mitt lik när jag dör. För att det här är det finaste jag haft på mig hela mitt liv. Jag har aldrig någonsin känt mig så sophisticated businesswoman. Men ändå liksom inte tantig eller tjock eller vet så här någonting. Jag känner mig jättefin i den här. Toppen är helt fantastisk. Den är lite tajt runt mina tuttar. Men superfin. Om jag bara liksom ser till att den verkligen ligger helt rätt. Då är det konstigheter. Tillsammans med den här faux leather kjolen som vi har använt i en tidigare outfit. Tillsammans med, oj då, tillsammans med ett par chunky boots. Och oh my god, alltså den här västen skulle jag kunna tänka mig ha året runt, alla år från och med nu. Alltså den här är så fin. Jag tror också jag kanske behöver en storlek till om jag ska ha en knäppt. Men jag har svårt att se mig själv ha en knäppt. Och om jag har den större så tror jag kanske att den blir bulkig. Den här känns absolut inte bulkig på något sätt. Den är lite tjockare så det är nästan som ett ytterplagg. Och jag älskar den. Alltså, I cannot. Jag känner mig så fin. Det här är, this is it. Alltså jag älskar den här outfiten. Det här är, ja, jag älskar den. Jag kan inte säga mer än så. Det här är helt fantastiskt. Det här är liksom en 10 av 10. I don't even know what to say, but I love it. Vad tycker ni om den här? Tycker ni om den här blusen? Först tittade jag på den på nätet, bara wow, älskade materialet. Sen tittade jag på den nu, jag bara jag vet inte. Nu och så till det här sminket som jag råkar ha idag. I don't know man, men det här är så jävla fint.
10 av 10 kommer behålla hela den här outfiten. Och jag ska faktiskt iväg på fredag på en liten jobbeljobb grej. I'm wearing this. Snap. My god, hörni. Jag har också fått ett mjukiset och den skriker Madison. Jag älskar det, det är så himla skönt. Det är typ som i ett, jag vet inte vad jag ska säga, men det är ett väldigt, väldigt mjukt tyg. Sen är det en jacka och den här är så fin. Jag orkar inte knäppa den. Det här är typ lite, i min mening, så är det här typ en jacka som har varit hela min uppväxt synonym med typ ridkläder. Alltså den är, jag ska visa exakt när jag tar av den. Den är alltså quiltad så här, men den är så fin. Jag har typ ingen bra sån här jacka. Mycket därför jag bad om jackor också. Som är mellantinget mellan väldigt, väldigt varmt och väldigt, väldigt kallt. Alltså jag skulle ha det här mjukiset på mig alla dagar i veckan. Jag har valt att pära med ett par vita sneakers. Jag tycker typ att ett par klackar, ett par sneakers och ett par chunky boots. Det är typ allt du behöver. Och i mitt fall 6000 par sneakers, för det är det bästa jag vet. Men ja, den här är så himla mjuk och så himla skön. Den här går ju faktiskt verkligen att ha även när man gör saker. Men så kul med ett härligt lounge set. Det här hade jag typ glömt bort helt att det var med i den här. Hade ni haft det här på er? Tänk ni ska gå och käka lunch, ni är med en vän, ni ska gå i en butik. Hade ni haft det här på er då? Jag hade haft det. Jag hade nog gärna haft lite smycken till, kanske. Åh, gud, jag älskar den här så himla mycket. Den här är så fin. Den här är också definitivt en keeper för mig. Och jag gillar verkligen jackan. Alltså så, men frågan är hur många jackor jag kan behålla. Hittills så har jag velat behålla alla. Så vi får se, men jag älskar det här i alla fall. Hallå, eller det här är redan min drömoutfit. För det första, det här är den finaste halsduken som jag har sett på många år. Alltså den här är så fin. Och till mitt hår, hörni. Alltså, det här blir perfekt i vår. 100% spara. Men för att ni ska se outfiten då. Jättehärlig brun. Passar mitt hår perfekt. Kofta. Den är lång. Den har fickor. Och sen är den här helt magnifika klänningen. Den är ungefär till mina knän. Den är lite skjortmaterial. Knappar. Knyter den i midjan. Man kan ha så mycket uppknäppt som man vill. Alltså den här är så fin. Och tillsammans med den här halsduken så dör jag. Jag vill inte ha någonting annat på mig under resten utav vintern heller. Alltså den här är så fin och jag känner mig alltid vuxen men rolig. Liksom uppklädd men ändå inte för uppklädd. En sån här typ av klänning är också så himla fin på sin egen hand. Om ni inte har en sån här typ av skjortklänning så är det, alltså det är helt fantastiskt. Ni ser den är lång i ärmarna. Den är väldigt, väldigt smickrande på alla. Nu har inte jag dragit åt den så mycket, men man kan absolut dra åt den typ mer i midjan för att få mer form. Alltså tänk er den här till typ, du vet den här västen som är både muffig och den kostymvästen. Alltså, wow. Jag tror att Anno har liksom spräckt en barriär här för mig med andra ord, västar. Men alltså den här är så fin. I cannot. Alltså verkligen. Jag är så chockad över att allting. Alltså jag vet att man har fyllt i både quiz och pratat med en stylist, men det liksom passar precis min. Jag tycker inte om att ha för mycket urringat, men jag vill ändå inte att det ska vara hela vägen upp. Jag gillar inte polotröjor, det får inte vara för varmt, men jag vill ändå att det ska vara inte för kallt. Alltså alla de här sakerna checkar de in så himla bra. Och jag vet inte om jag bara haft jättemycket tur eller om min stylist var väldigt duktig. Ärligt talat så tror jag typ att hon var väldigt duktig, för att hon lyssnade verkligen på mig i det där telefonsamtalet. Så jag rekommenderar er, om ni testar Anno, vilket jag också verkligen rekommenderar såklart, är att ni ska ta det där telefonsamtalet, för det gjorde all skillnad. Den här är så fin. I love it. Och speciellt med ett par, nu tog inte jag på mig några skor, men ett par strumpbyxor så här, så att det inte bara blir svart hela vägen utan det blir texturskillnad. 10 av 10. Okej, en lite snabb extra outfit, för den här stod som att man kunde använda den här istället för koftan om man ville, så jag var tvungen att testa. Och det här är alltså en jeansväst med fickor. Eller ska jag allting med fickor över den här klänningen som jag precis visade i förra klippet. Och den här är så fin. Den här känner jag mig lite tuffare i. Och den här är jättefin liksom för att bli någonting mer än bara den här svarta klänningen. Och även här så tyckte Nadine då, stylisten, att jag skulle ha boots till. Alltså de chunky bootsen som jag haft tidigare. Och det skulle jag absolut kunna ha till den här. Alltså den här är verkligen
så himla fin. Och jag börjar bli så himla varm av det här bytandet. Men den här, fan, det är västarnas dag idag. Jag har älskat alla västarnas. Jag måste ju behålla allihopa. Jag kommer liksom på, när hon skriver såna här saker, du kan ha den här med den här, så kommer jag på typ 10 andra kombinationer. Jag bara, den här västen skulle vara snygg till den här klänningen som jag äger, och den här, och den här, och den här, och den här. Och nu vill jag bara testa det med allihopa. Så jag kommer definitivt behöva köra en omgång här i dagarna innan jag skickar tillbaka det som jag inte ska ha, och gå igenom med min ordinarie garderob. För att en del av de här kommer jag behöva behålla bara för att komplettera med dem. Jag gillar den här supermycket. Den här är så fin. Okej, jag har delade tankar om den här outfiten. För det första vill jag säga att den här kan man nog ha på ganska mycket olika sätt. Jag får igen den, jag kan knyta den. Jag skulle antagligen kunna ha den, den är ganska lång som ni ser. Skulle nog antagligen kunna ha den stängd som typ huvudattraktionen. Jag har boots till, strumpbyxorna är på. Sen är det här med kjolen då och toppen. För det första vill jag säga någonting som jag är chockad över. Jag har tänkt på det flera gånger och tänkte att jag skulle ta upp den. Om jag tar av den här lite grann, så ska jag bara visa att de har valt ut så otroligt bra basplagg. Och med basplagg menar jag typ t-shirt, t-shirt och så. De känns som att de är i bra kvalitet. Och väldigt så här, det är inte bara en t-shirt, förstår ni vad jag menar? Utan de är lite tjockare eller lite mer välgjorda. De har typ som här, att den bara är lite längre ner liksom än en hel t-shirt. Så jag fick jättemycket om det. Den här kjolen tyckte jag först om, men jag känner mig äldre än vad jag är i den. Och så har jag svårt med längden. Jag önskar att den var 3 cm till neråt eller uppåt. Oavsett vart jag sätter den. Sätter jag den här så tycker jag att det blir kanske lite bättre. Jag hade nog hellre haft skinnjackan till, för att jag har en sån, än den här. Jag gillar den här jättemycket, men jag skulle nog hellre ha den på sin egen hand. När vi pratar om den här så är det att jag gillar grönt jättemycket. Som ni ser, mina naglar är gröna, mitt smink är grönt. Men det är någonting med den här kombinationen. Det känns inte coolt, det känns töntigt. Men nu, jag ska gå och hämta skinnjackan bara, så ska jag visa den. Okej, tyvärr är skinnjackan lite för trång för mig i armarna. Det är väl också en grej som jag antar att man verkligen får ta i beaktning när man använder en personlig stylinggrej. Att allting kan inte sitta bra storleksmässigt. Hittills så har allt gjort det, tror jag. Ett par av byxorna, jag kommer inte att se riktigt ihåg vilken outfit, var kanske en halv storlek för stora. Men det var ingenting som liksom syndes eller stördes, tyckte jag. Skinnjackan är lite, men det här gillar jag ju mer i så fall än den långa, för den lite kortare bryter av lite mer. Och det är kanske jättefel att tänka så, men jag trivs bättre i den här outfiten än vad jag trivdes i den alldeles nyss. Men det är ju synd att skinnjackan är lite för snäv i armarna. Jag skulle antagligen kunna ha den, men jag vill gärna ha en skinnjacka som är... Jag kan ha en stickad tröja under också. Och det hade jag kanske gillat också till. Tänk den här färgen i en stickad tröja till den här kjolen och skinnjackan. Det hade jag tyckt jättemycket om. Men jag vet inte riktigt. Det här var ingen hit för mig. Vad tycker ni? Ni kanske tycker något helt annorlunda. Däremot så är toppen jätteskön. Jag skulle kunna ha den här till kostymbyxorna, jeansen, whatever. Den här är stor chans att jag behåller. Men kjolen, jag tror att det är kjolen som gör att jag inte riktigt blir förälskad. Lägg av. Alltså lägg av. Jag bad om en riktig pangklänning, för att när jag beställde de här grejerna så skulle jag gå på Daisy Beauty galan i februari. Men på grund av den rådande situationen så kommer det inte bli någon gala. Men det här var det hon valde åt mig. Hon tyckte att jag skulle ha ett par klackar till. Jag sa, nu när jag hade de här på mig redan, no. Jag älskar dem med de här tuffa bootsen. Och alltså jag älskar den här. Alltså den här är så fin. Den är typ, jag vet inte ens om det här kommer synas på kameran ordentligt. Men det är paljetter runt hela. Jag älskar längden. Jag älskar armarna är lite puffiga. Så de har jättemycket liksom härliga så. Och färgerna är inte det här vanliga guld, silver etc. Utan det är typ guld, grönt och orange typ. Och den här är så fin. 100%! Kommer jag behålla den här. Det finns inte en chans. Den här... Åh, tänk er den där... kostymvästen över här. Jag måste gå och kolla om det är verklighet. Men alltså, my god, jag älskar den här. Det här är livet. Alltså jag önskar att livet gick ut på att ha paljetter varje dag. Och jag älskar den här. Vad tycker ni om den här? Alltså jag älskar den. Jag älskar den. Det hade inte kunnat vara en bättre festklänning. Jag fick ett till alternativ på festkläder. Tyvärr så var den lite för liten i storlek. Så jag kan inte ens
jag kan inte på ett anständigt sätt visa den här i videon. Det var synd. Men det är så ibland. Av hittills så har det bara varit otroligt få. Skinnjackan och den som inte passar i storlek. Allt annat har varit spot on. Och den här är storleksmässigt really really good. Alltså jag älskar den här. Jag vill inte ta med den här. Jag kanske inte gör det. Eller jag kanske byter om, testar klart och sen tar på mig den här och sätter mig och dricker ett glas rosé i soffan efter det här. Mm. Jag tänkte att jag skulle visa er en lite lättare vardagsoutfit. Det är ett par helt raka ben. Man kan ha både boots skulle jag säga och sneakers. Det är en t-shirt med lite shine bright, alltså lite tryck. Det är ett par jättesnygga jeans med typ en follad kant. Och de är väldigt, väldigt mjuka de här jeansen. Och de ska vara liksom lite fluffigare. Och jag älskar det här bara till en helt vanlig vardag liksom. Alltså jag har jättemycket, alltså jag känner mig jättefin i den här typen av outfit. Jag tycker att det är otroligt snyggt på typ alla. Och jag gillar ju faktiskt att ha strumpbyxor under så här. Det är lite extra värme nu på vintern. Och det blir väldigt snyggt att inte ha en strumpkant tycker jag. Jag hade nog haft vita sneakers till det här just idag tror jag. Och då är jag ju en sneakersmänniska ändå. Jättefin basic outfit. Vad tycker ni? Tycker ni om den här väldigt enkla outfiten? Det här är inte alls min grej. För det första så tycker jag inte om faux leather lack, vad man kallar det, byxorna. Jag känner mig större än vad jag är. Samma sak med den här boxiga. Det här är samma sak som jag testade innan med västen, men det här är en annan färg. Däremot den här toppen som är här under är jättefin till någonting annat. Alltså, jag vill verkligen visa er hur otroligt fin den här är. Det är som puffelig puff här med ett härligt mönster. Jätteskön, jättebekväm. Och så är den lätt stickad, eller väldigt tätt stickad här upp till. Och den här, I would wear. Alltså den här skulle jag ha till alla byxorna som vi testar idag, förutom de här. De här gillar jag inte alls. Jag vet inte om det är för att de är lite för små, men jag fick på mig dem utan problem. Och jag tror att större hade blivit säckigt. Jag tror bara inte det här är min grej. Jag gillade verkligen när det är typ som en mer detalj med kjolen och så. Men jag gillar inte när det är så här mycket av det. Och det låter. Åh, nej. Nej, det här var inte min grej. Men allt kan inte vara det. Gud. Toppen är dock 10 av 10. Jag älskar den. Alltså verkligen en av de bästa plaggen från hela det här testet. Vilket är så himla roligt. Men nu är vi färdiga hörni. Wow. Wow, jag är helt slut hörni. Det är ett maraton att testa så här mycket kläder. Alltså jag är så himla nöjd med den här stylingen. Jag vet direkt att det är en hel hög plagg som jag under inga omständigheter kommer att lämna ifrån mig någonsin igen. Host, host. Kostymkavajen, tänkte säga kostymvästen. Alltså det här var så himla roligt. Det känns jättekul att verkligen få välkomponerade outfits till varje dag. Så om ni inte har kikat in Anno Anno än, gör det. Jag länkar allting med Anno Anno här nere. Skriv lite mer ifall ni har fler frågor. Skriv jättegärna i kommentarsfältet så kommer jag hjälpa er. Men det är som sagt en stylingtjänst för oss som är lite mer större. Plus size, det är alltså mellan storlek mellan 42 och 56. Och du kan tillsammans med en stylist få hem så här mycket fina outfits som är perfekt skapade för dig och din vardag, dina. Du kan välja hur, vad ska man säga, hur avancerade outfits det ska vara, om de ska vara väldigt vardagliga, ska det vara party, vinter, sommar. Anno Anno hjälper dig. Och kom ihåg att ni får en kostnadsfri första styling tillsammans med eran box, eller den är helt gratis. Och ni betalar bara för de plaggen som ni själva vill behålla. Och sen i fortsättningen så kostar det 149. Det är jätteenkelt att använda Anno Anno. Det är inga extra dolda avgifter. Det är jätteenkelt att säga upp sig. Och jag kommer definitivt att använda Anno Anno igen när det blir lite varmare ute. Tusen tack för den här videon guys. Tack Anno Anno för att ni vill sponsra. Och jag hoppas att ni är sugna. Jag är så himla nöjd. Hejdå!